Eftersom bakgrundsljudet in i ett flygplan inverkar på hur du upplever smaker, beslöt vi att ge våra kunder den bästa möjliga kulinariska upplevelsen ombord. Tillsammans med Roxettes Per Gessle har vi skapat vetenskapliga ljudlandskap för att framhäva smakerna på våra nya måltider ombord. Ja, den här låter som... Kommer du ihåg den här? The look. Ha en trevlig resa och en smaklig måltid.